Fan vill god att jag ska giftas vid. Hej, hjärtligt välkommen till VAKURLEIKI.FO. Hvis det halvdar rötter som jag är en mer underlig idé, så är det att jag är en förkulla. Så jag minns mig en höjda kopp av te och biblarna. Och timmer är nästan för att jag kan temon med att det titta. Sust så talar vi om att vara goda lojen. Och vid en tar vi läsa Hettar versen. Här vi sätter åkra egna namn inför David. Vi inskjuter om att vi skulle göra kvinnor och män efter Guds hjärta. Och i det så får vi nämligen ta som 17 parten. Att gera vilja Guds. Eller att känna vilja Guds. Hvussu ser vilja Guds ut? Det var enkelt så huxar jag om vilja Guds som en stor rea fyrakant. Så jag säger. Jag huxar att man kunde köra vita vilja Guds. Att man jäckar sin som man var blinder. Då kunde man gänga tav. Men jag någon att läsa nekvers i Bibeln och läsa nekvabibelserver så har vi funnit av att Hettar passar inte. Och hvis Hettar twin mynda vilja Guds så måste du sätta det största x i varandra och placka det ut jag någon på en av er. Jag någon att läsa i Bibeln så har funnit av att vilja Guds han ser ganska nästan så läs ut hvis du huxar om det som en mynd. Och jag huxar inte om det som löcher eller ajer som ränner från en stor ström. Kväll det så får vi möjligheter att vara goda lojen. Och nu för att kanna vad Bibeln säger om vilja Guds. Till Bibeln är nämligen sera grej om för vilja Guds är. Så det är inte något gott och först eller dolt. Det är sera grejt. Vilja Guds. Läser vi Bibeln, vers i Bibeln som nämner vilja Guds så söker vi att vilja Guds är i 3 månstil. Nummer 8 så vill Gud att vi människor ska bli frälst. Så nummer 2 så är inte Gud att vi människor ska vara fyllt av hela andan ordet Guds. Så nummer 3 så är inte Gud eller Guds vilja är att vi skulle göra Jesus är mer och mer lik som trúgvandi. Och här har vi en krukka. Här som jag har kort 8 verser som jag har funnit som tar om vilja Guds. Och här får jag läsa några för dig. De första verserna som jag får läsa det snackar om att vi vilja Guds lojen till frälsa. Guds vilja är att vi människor skulle bli frälst. Honom som vill att alla människor skulle vara frälst och komma att känna sannlagan. Herren är inte sögn för vi lyfter och ta som vi halda han vara sögn för han. När han är längt med för torra skuld till han vill inte att näkar ska förtäpas men att alla skulle komma till omvändning. Så vi läser om att Gud vill att alla människor skulle vara frälst, men det är upp till oss hur jag avgör vi tackar för gode. Och höjmren för gånger och lister han säger men han utgör vilja Guds verur och i allar över. Inte ögon och Hvør som säger herre ska komma in i rike himmelrikesins, men han som gör vilja fjärsmön som är i himle. Vi vet att Gud höjer inte syndare, men öktast onkel han och gör vilja han säger höjer han. Ty han utgör vilja Guds, han är bror och syster mön och mor mön, säger Jesus. Så kommer vi göra vilja Guds så vi blir frälst. Här ständer, ty Hettar är vilja fjärsmöns att Hvør han i särsonen och tror att han skall ha evigt liv och ska rösa han upp sista det. Vi att trycka av Jesus som Kristus så gör vi vilja Guds och vara frälst. 17 versen för att läsa. Det snyggar sig om att han som har gjort vilja fjärsmöns vi att trycka av Jesus Gud instyr att han ska vara filter av hela andan. Att vi gör en åren filter av året Guds. Aktivt till väl efter Guds till leva. Inte som övervis men som vis. Vi tar inte dagar med skilje att vilja Herrens Dräckte dig inte trösna vunnet till oj spytling. När lät tekom fylla av andan. Så det talar först till Anna vid Solomon låsångon andalin vison. Och synge spela för Herren och hjärsta tickare. Och tack gode färgen för allt i namn i Herre och Jesus Kristus. Vi är det först öron undergiven och Guds ötta. Vilja Herrens jag vill låta kom fylla av andan. Jag vill göra tacksam för allt och att vi är då god undergiven och först öron undergiven. Lät i år Kristus är byggva rikliga i mitten tyckare. Heter år Kristus är. Så till det ötlo visdom lära och amena kvart anna vid Solomon, låsångon, andalin vison och synge intesliga hjärtan tyckare för godia. Jag vill låta kom fylla av hela andan. Det är likvid att vi låta kom fylla årgods. Jag vill läsa årgods dagliga och låta kom fylla av tog. Att gera vilja till en god är glädje med låtun är mer och i hjärsta. Så för att kunna göra vilja Guds så är det likvid att vi har lov Guds i hjärsta. Att vi läser Guds ord och vi låter dem fylla av tog. Och här är ett vers i gamla testamentet som är sagt vid kongen. Och akta efter tog som Herren god tog vill. Hava till att gera och akta efter så att du gånger löjer hans herra och helter fyrkipan ur på lover och vittnesbörd
hans är. Så det som skriver om i Moselo. Ta vill du visar mever i ötlen som du gest och kvär så du vänder till. Och jag att det är så gott att vi läsa orgods. Ganska med så hade det bara Moseböckerna och det är så heldig att vi har allt orgods som god att skriva till åkon att läsa till åkon att få lärt av. Så det att vi läsa där och täcka där ett hjärta så vill vi vis och i ötlen som vi gera och kvär så vi vänder åkon. Så hvis vi orgods släpper att bygga för åkon så får vi automatiskt att gera vilja gods. Kvär vi gera och kvär vi vänder åkon. Nummer 3. Sista versen här sniggar sig om att Guds vilja är att vi skulle göras Jesus är meira lik. Ty hettar är vilja Guds. Hela gärna tycker att hit halda dig från silöse. Gud inskjer att vi skulle bruka meira tid samman med Jesus och i ordnån och i bön. Och där vi gör hettar så vill vi meira lik honom. Vi vill hela gjort. Vilja Guds är att halda dig från silöse. Det är att vara sexuellt samman och en tjunaband. Kommer röjt ut. Värde vilja tid som himlen så gör. Och här mest det här att Gud ska ha sin vilja och i åkar livet. Lär mig att göra vilja till du är god mån lät gå och andra till löja med slatta vägen. Inte vi äkna tjänast som tej. Vi vill vara människan till väldar men som tjänar Kristus är så tid av hjärsta göra vilja Guds. Vi kan göra vilja Guds vi att tjäna människan men vi tjänar dem som vi hade tagit och är goda. Så tid livet att tid ha ett i håll någon inte ett människalist med ett vilja Guds. Så jag snackar alltså om att ta frastor från och är äkna tron och är äkna listan och leva ett vilja Guds. För det kan inte allt som händer öll när vi är omskapt och ändrar ryggens hinnestickare så att de kunde röjna vad vilja Guds är. Hitt goa, domliga och fullkomna. Till vilja Guds är att det således vi att gera hitt goa skulle få vi skulle darna tagna. Gud inskjer att vi akkurat lytna så skulle det vara pura paff. Vi skulle ha något att se att det är så wow, okej, hitt något helt annorlunda, något äkta. Så till att ongen löner nökron illt vid ytlon. När ger dig en omakt alltid att göra det som gott är bäg först med öron och mot i ytlon. Veri alltid glädjer i åten och i halt tatsi och i ytlon föron. Det är vilja Guds vi tycker under Kristi Jesu. God vill man kan göra hos gött med drakon att vi gör väl efter att glädjas och goda till mestjer att vi glädjas och i häson som är årgods och de lyftna som han giv i åkon. Och God vill att vi ska bia kvänta här som vi är kvar som vi är och fyra människor och tacka hon. Och sen tar det gånger ytla och sen för tejtingen som vi skilja. Bättre är loja för gåan ätbor som är väldigt gott än för ringa. Så några av de största verserna som vi löser det var praktiskt ting som vi kunde göra. Så kanske du spyr hur kan jag känna och göra vilja gods i min liv. Vi har just läst ett åtal version om vilja gods. Om vilja gods är vi tack emot Jesus som är frälsare. Om vilja gods är vi fylllockon av hans egna året som han skriver lockon. Om vilja gods att vi göras meira lik Jesus. Vi att vara Jesus som vi läsa lojen. Men kanske omkring och just vet var ordet spänter att finna det hur det skulle giftas vi. Fan vill god att jag ska giftas vi. Eller kan vill god att mitt arbete ska vara. Jag ser god näkon till. Uppskrift någon dag, man finner inte dina att du ska göra hattar. Men det är ett annat uppskrift som vi som tycker att du kunde gänga efter. Right? Om du är frälster, om du är filter av hela andan och Guds, är Jesus och lycka, är goda och människan undergiven, lyr illt, för att gå en ätbor, är tacksamor, alltid och för allt. Så kan du faktiskt göra akkurat det som du vill. Du kan giftas vid det som du vill. Du kan arbeta det som du vill. What? Alltså, really? Ja, först och främst, om hela tingen är ett sån för ditt liv, så är det inte längre du som styr din liv, men det är Gud som styr din liv. Gläd till i Herren, så ger han dig till i hjärtat du tror efter. Det är mest inte god för att ge dig allt som ställer upp din inskjellista, men det är mest att Gud bröder din inskjellista, så att han verder ett Guds hjärta. God för att ge dig till inskjell och till troende som lycka honom. Gläd i Herren, det är mest att vi verkligen glädjas åt de löften som han giver och vi är till lyden till det till oss. God, han får fullföra sin vilja och i tär om du glädjas i honom och är honom undergiven. Kan du vilja Guds stått om? God instyr att människor skulle vara frälst. Så han är god att de frälsta skulle granska Guds biblarna och akta henne. Holy anden som bor i det tryggvande, han hjälper honom att skilja Guds. Ta in tryggvande aktar Guds, så geras meira lycka Jesus. Ta in tryggvande, ta för att inte ta att andra väsen skulle vara frälst. Och det är inte att göra det som rätt är och vara lojen.
Nästa fyr så får vi ta tås om att höra rött Guds. Så hvis du har några spurningar eller tankar i samband med Hettar evned till nästa vecka så följ dig fri att kommentera nu under på YouTube eller Facebook om mina sjöar eller Instagram eller Snapchat. Och så kan du titta också till spurningar och tankar om vi och i videoið till nästa torsdag. Tack för det och vi ses efter nästa torsdag. Bye bye!